Thank you.
In the very beginning, long before humankind, there was no borders. There was only the elements, earth, wind, fire, and water. All intertwined in a poetic harmony, combining their forces so that somewhere in the vast future, earthly life could thrive. Thank you.
Bland skog och sjö, berg och äng föddes sägnen om norr. En plats få besökt, men trots det ständigt hörde röster från. De viskade i vinden som smekte din kind, i jorden som höll dina fötter, i vattnet som fyllde och omgav dig, i den glödande elden som värmde dig om natten. Röster om de fyra från norr. Det som skapat allt du är och alltid kommer förbli.